Hej. Kurt Hörlander. Hej. Total hänsynslöshet i obegränsad renhet. Mm. Marquis de Sade. Ja. Intressanta synpunkter. Ja, visst är det. I min bransch så ser vi konsekvenserna av ett sånt sätt att tänka. Jaha, och nu tror du att du ska hitta hans mördare här? Han är död, så vi behöver hitta en förklaring. Mm. Joakim månade om sina väninnor. Jag vet inte om jag har något mer att berätta. Allt sker under ett strikt regelverk. En dominerar och en underkastar sig. Och sen möts man och leker med var gränsen går mellan smärta och sexualitet. Och om någon går för långt? Det gör man inte. Det finns ett kodsystem. Om någon tycker att det börjar bli för farligt, ja, då avbryter man. Vi behöver hitta några av hans dambekanta. Mm. Jag ska kolla. Jag är beroende av att mina kunder kan lita på mig. Det här är en fristad för många som inte vill skylta med det här till vardags. Skäms de? Nej, men kommer man från en liten stad så kan man bli socialparia för mindre. Mobben kan vara väl så sadistisk som någon här inne.